Stolpe. Gustafsson sa stolpe som Degerfors fyller på med en del spelare in i straffområdet. Vänder hemåt istället. Avvakta. Kalludra istället. Långboll ut mot med Stankovic. Lidberg. Egnell mot Marklund. Marklund in i straffområdet, tappar fästet där. Det har blivit farligt. Örn till vänster. Väljer att gå in centralt. Kalludra. Bra gjort av honom. Jonsvett. Thank you.